ibland ifrågat att jag har grovt mina barn i livet. Just nu är ett sånt tillfälle. Hallå mina fina så här, jag hoppas allt kan gå bra med er, för det är bra med mig idag i alla fall. Jag är just nu, ni kanske inte känner igen bakgrunden, för att jag är nämligen i Västerås. Jag är på en slags Sverige-turné, eller nej, inte riktigt skulle jag vilja säga, utan det är snarare att jag är ute på massa olika roliga aktiviteter. Och under hela nästa vecka så kommer jag vara iväg på jobb i södra delen av Sverige. Så att just nu när jag spelar in den här videon är jag faktiskt i Västerås, då jag var på bröllop här igår faktiskt. Så att jag håller på att sminka mig, fixa mig, för att idag rullar vi vidare söderut. Jag brukar ju ofta vara norrut, men vi kommer åka söderut idag som sagt. Och jag går ut på min Instagram och frågade er så här, vad för video vill ni se? För att jag blev jättesugen från ingenstans att spela in en roadtrip-vlogg. Det kommer inte bli världens längsta roadtrip idag, men det är trots allt en roadtrip. Vi tycker om roadtrip, speciellt där jag inte har kört tidigare, så blir det alltid mycket, mycket roligare. Men jag frågade er helt enkelt ifall ni vill att jag skulle göra en kanske Q&A roadtrip, kanske löser era problem roadtrip, eller bara en mysig jäkla roadtrip. Och det var så många av er som tyckte att vi skulle köra en mysig jäkla roadtrip. Så det är det vi ska göra idag. Vi ska fixa, packa. Ni kommer få se min bil, den är fylld. Ni vet att min bil brukar kunna vara fylld. Nu, okej, okay, om vi inte tänker jämfört med Falkbåt fylld, så är den är full. Okej, okay. Jag tycker vi ska köra igång med den här videon. Är ni nya på kanalen, glöm inte att prenumerera så ni är direkt med i glansfamiljen. Följ med på Instagram och Snapchat för att se mig utanför den här YouTube-rutan. Följ även Jäckna på Instagram för att få uppdateringar gällande hennes sjukläge och så. Jag ser att det är otroligt många av er som frågar. Så att följ henne där så får ni helt enkelt uppdateringar så ofta som möjligt i alla fall. Men tumme upp, tryck på plingklockan så kör vi igång med mitt lilla intro och drar igång med den här dagen. Jag känner på mig, det kommer kunna bli kul idag. Jag ska inte ljuga. Jag borde egentligen vara mer sliten än vad jag är just nu, för att gårdagen var... Den var, jag vet inte vad jag ska säga för ord för att förklara hur gårdagen var, men det är många andra som mår mycket, mycket sämre än vad jag gör. För att jag slutade dricka ganska tidigt, jag drack lite bubbel och vin och sånt där, allt för att vara körbar idag. Jag har blåst så att jag är 100% nykter, vilket är otroligt nice. Men här ni gott folk, att jag aldrig kan åka med tom bil, det är helt sjukt alltså. Men det här är faktiskt väldigt, alltså jag skulle vilja säga att jag är faktiskt lite packad, för att det här är ju bara leveranser jag ska åka med. Men bland annat, om vi ska gå igenom det jag har i bilen just nu. Okej, för att börja på denna sida då. Här har vi en liten kylväska som jag precis stoppade in med lite godsaker. Jag har dessutom en liten korg med lite favoriter skulle jag vilja säga. Men sen dessutom så har jag min väska. Så det här är mina necessärer, kläder etc. Här har vi jobbväska, så det är bara massa outfits och liknande till fotografering, filmning. Jag har även kamerastativ och liknande där i. Om vi går över till andra sidan igen. Här har jag då mina skor i en väska där nere. Sen här har jag Jäcknas väska. Sen här har jag en jobbväska till, så den är fylld. Där bak har vi bland annat min SUP-bräda som jag har tvingat med mig att jag ska ha med mig. Eller folk måste acceptera att jag ska ha den med mig. Sen så jag måste fixa ordning Jäcknas säte, för att hennes filt ligger inte där. Men vi måste äta någonting. Hello, hello. Har ni saknat mig? Sa hon någonting om hur hon mådde? Försöker du tigga? Okej. Det må kanske inte vara de absolut finaste avokadomackorna jag lyckats åstadkomma i mitt liv, men goda vill jag lova att de är. Hej mitt jättegrin! Om det är någonting som jag verkligen tycker är sommarmys så är det just avokadomackor. Gärna lite såhär grovt bröd, det här är sportknäcke tror jag det är. Med avokado och sen så örtsalt på det. Och juice. Jag vet inte, det är så många som är såhär twistade. Ska man dricka juice på morgonen eller ska man inte dricka juice på morgonen? Jag älskar juice. Är det med fruktkött, då är jag såld. Så det här, nu har jag ätit två rostade mackor också. Men jag tänker jag ska stå mig så länge som möjligt, så att jag ville ha en avokadomacka också. Dessutom så blev jag precis ringd och frågade ifall jag är på väg. Jag bara, jag ska åka nu. Det var ett tag sedan. Men, nu ska jag äta upp, sen ska vi röra oss. Vad din bästa kompis säger. Bra, duktig tjej. Sitter den bra? Känns det okej? Okay? Ska vi åka långt idag? Men då rullar jag faktiskt. Tusen tack för allting. Åha. Bra, duktig tjej. Det är så fruktansvärt varmt vill jag lova.
Jag taklucka. Jajamän. Nu är det så här att jag vet inte riktigt vart det är jag ska åka. Jag vet att jag ska åka till Skövde. Men vart är Skövde har jag ingen aning om. För att jag har inte fått någon adress eller någonting. Så jag tänker väl att jag börjar väl åka. Och sen så får väl jag försöka ringa folk och säga hej. Nu är det en timme kvar till Skövde. Vart ska jag någonstans? Eller någonting sånt där. Så. Glasögon. Hund är med. Har vi glömt någonting? Var är datorn? Har du koll på min dator? Är det varmt åt dig? Ska vi sätta på lite mera kyl åt dig kanske? Jag kollade igår nämligen vilken väg ish det är jag ska ta nu för att ta mig ner till Skövde. Jag har ju aldrig åkt dit som sagt, så jag har ingen riktig aning. Och som sagt, GPS är inte min drill. Så vi kör på känsla, precis som alltid. Så nu ska vi se. Jag kanske ska dra det här. Jag gjorde ju det mycket förut när jag körde alltid såna här roadtrip-vloggar och sånt där. Att jag berättade vad dagens spellista var. Dagens spellista består av svenska gamla klassiker. Så det är bara, ni vet, Orup, vi kör ABBA, vi kör Björn Skifs. Det är bara massa såna här sjunga med låtar. För att idag är det good vibes, det är sommar. Jag har mina såna här glansiga glasögon. Jag har inte mina bliss, jag har dock med mig dem. Beroende på ifall jag tycker att det känns lite jobbigt. Ska jag stänga takluckan? Nej, jag vill åka lite mer takluxragg. Heter det så? Nu heter det i alla fall. En gammal Amazon. Och bio såklart. Jag vill känna din kropp emot min. Jag har värsta diskot här nu känner jag. Men jag tycker det är så otroligt kul just nu. För jag ligger, jag vet inte vilken väg det jag ligger på. Om det är E20 möjligtvis, E45 kanske, ingen aning. Men just att jag åker just nu förbi massa olika samhällen och liknande. Och jag tycker det är så kul att läsa på skyltarna. För att, som ni vet, tant som jag är, vägrar jag använda GPS. Nu ska vi köra om här tänker jag faktiskt. Så att jag vill ju läsa på skyltarna och lära mig vart jag passerar, vart jag har varit och sånt där. För att jag vill ju lära mig helt enkelt mer om Sverige. Så om vi kollar här till exempel Oslo, okej, jag är på E18. Oslo 410, Örebro och Köping. Köping! Där har jag aldrig varit. Gud vad kul. Nej men ni ser, jag tycker det är jätteroligt att åka på vägar som jag inte har kört på tidigare. Jag har åkt här i baksätet när jag var yngre, men jag har aldrig kört själv. Och det är ganska stor skillnad. Varför ligger du i vänsterfilen om du inte kör om? Så, ja, strunt samma. Jag har alltså fått åka här tidigare, men att köra själv är en otrolig annan känsla. Och just alla åkermarker och allt som vi har runt om är så så fint och så mysigt. Någonting som jag helt och hållet har glömt att uppmärksamma är ju faktiskt att jag har haft mitt körkort i 2 år nu. Så det vill säga att jag har ju blivit av med min prövotid. Och för er som har körkort förstår ju vad det innebär, att då har man ju haft officiellt sin prövotid. Och då kommer jag få ett straff ifall det skulle vara så att jag skulle bli tagen på fortkörning eller liknande. För att som en normal människa, eller vad, jag vet inte, det där formulerar jag jättedumt. Men det jag vill komma fram till är i alla fall att om det är så att man blir tagen av polis innan de här 2 åren av sin prövotid, så kan straffet vara högre. Men de kan ta lappen i princip nästan på en gång. Kör jag lite för fort så kan de ta mig. Nu är inte jag den som gör sånt längre. Ni vet att jag har varit en liten lätt fartåre. Det är jag absolut inte längre. Allting med jäkna och liknande. Så jag är mycket mera, vad ska man säga, säkerhets baserad i min körning idag än vad jag har varit. Men det är en mognadsprocess skulle jag vilja säga. Men som så att innan jag fick mitt körkort så åkte jag mycket tåg. Och jag var ju nämligen i Örebro på en spökvandring. Jag minns inte ifall ni har sett dem. Det är ju hur många år sedan som helst. Det här var ju 2018 kanske 2019. Ja, det är många, många år sedan. Då var jag i alla fall bjuden utav Helsingborgs stad, om jag inte minns helt fel. Då de hade ett event där de hade så här zombie-apokalyps och grejer. Så att jag och min kompis Fanny tog tåget från Uppsala till Örebro. Och då fick vi gå på spökvandring. Vi åkte runt i en limousin och den här zombie-apokalypsen. Det var så, alltså det var det vidrigaste jag gjort i mitt liv. Men det var också bland det absolut roligaste jag gjort i mitt liv. Det boostade min rädsla för allt levande ting i mörker. Så hur bra det egentligen var vet jag inte riktigt. Men nu ligger jag på omkörningar för övrigt, ifall ni är intresserade av att veta. Men nu åker jag förbi Köping. Jajamän, det gör jag.
sjukt hur mycket husbilar och husvagnar det är ute. Alltså det brukar vara mycket, men det är extremt mycket just nu. Ja, det är det. De flyttar sig nu. En del är på väg hem och en del är på väg ut. Och ja. Och flyttar dem som är annan flyttar. Ja. Man vet att min musiksmak har tappat helt när det är Roger Pontare som är högtalare. Det har blivit den här nivån att jag lyssnar på extremt mycket musik om dagarna, så att jag har tröttnat på i princip all musik jag äger. Så till och med Disney har blivit liksom uttjatat. Jag kan för mycket om Disney musik. Jag har lyssnat topplistor. Jag kan alla hovets låtar utan och inom. Alltså bara några exempel. Så därför lyssnar jag på det här nu. Och det här har blivit gott. Det här har gått och blivit årets sommarlista faktiskt för mig. Så att alla låtar jag har nu är ju på min sommarspellista för 2022. Och det är bara sån här musik. Bara massa musik man kan sjunga med till, som är rolig. För oss äldre nu, så kanske ni unga kanske inte har en aning om vad det är för musik jag lyssnar på. Och kanske tänker, vad tusen sitter hon och sjunger för någonting. Men alltså Markoolio från way back, det var grejer. Jag tror att jag faktiskt har glömt att berätta för er vad det är jag ska göra. Jag har sagt att jag ska jobba nästa vecka. Det är väl så mycket jag har berättat för er. Men egentligen vad det är jag på väg till och liknande. Jobb. Kan man förklara det mer så? Nej. Men jag är på väg nu till Skövde där jag ska möta upp ett gäng helt enkelt som jag ska fota och filma med under nästa vecka. Så att jag kommer springa runt med min kamera i högsta hugg, så det är mycket kamerautrustning jag har. Sen har jag även lite produkter som ska fotas, det är det som är leveransen i baksätet, eller baklucka och baksätet. Så det är helt enkelt att jag kommer hålla på att fota och filma på massa olika orter. Jag vet själv inte schemat just nu, jag tänker ta det lugnt och sansat. Men det är nämligen så att vi kommer inte åka min bil, så vi kommer ställa min bil till den här adressen som jag ännu inte har fått. Men där ska vi parkera min bil och sen ska vi faktiskt hoppa vidare i husbilar. Så att jag vet ännu inte vilka jag kommer bo med eller någonting sånt där. Vilket kommer bli ännu mer roligt när man kommer fram och verkligen får se så här, okej, vilka jag ska bo med nu i typ en vecka-ish. Så det blir liksom lite husbilsemester blandat med jobb. Jag är faktiskt super taggad på det här. Det ska bli jättekul. Det var länge sedan jag åkte husbil och det känns ändå som en rimlig sak att kunna göra med jäkna. Ni vet ju allting med operationer och allt sånt där. Planen var egentligen att vi skulle vandra och massa allt sånt. Nu går ju inte det med att hon är gipsad. Så det här blir ju bästa sättet för mig att åka på semester samtidigt som jag jobbar. Så det blir ju liksom jobbmäster. Jag kom på ett nytt ord precis. Nej, men okej. Jag känner att jag säger nej, okej. Jag ligger just nu på E20. Och jag vet inte hur långt det är kvar, ingen aning. Jag ska försöka ringa folk har fått tag på adressen, så ska vi se vart är jag ska egentligen. Hallå tjejen. Jag, eller vi, har faktiskt tagit oss till Laxå där vi tog en liten paus. Jag var inne precis i en butik och köpte såna här sminkborttagningsservetter. Och jag känner att vi ska bara ta en liten diskussion om allt det här. Nu låter jag väldigt vuxen möjligtvis när jag säger det här. Men inflationen, jag hoppas att ni är införstådda i vad det egentligen är som händer just nu. Att inflationen i Sverige är så att pengarna räcker inte längre till det vi är vana att det brukar kosta. Det vill säga att mat, el, bränsle, kläder, allting har ju gått upp i pris. Och gällande allt det här med ekonomi, jag älskar ju att prata ekonomi, det vet ju ni sedan tidigare. Och det är nämligen så här att den här videon är i samarbete med den smarta ekonomiappen Anything. Och Anything vet ni att jag har jobbat med tidigare. Och det är för att jag genuint tycker om appen, för att den har hjälpt mig personligen väldigt, väldigt mycket. Och specifikt nu när jag har flyttat hemifrån, skaffat eget boende, fått fasta kostnader och liknande. Och jag får ofta väldigt mycket frågor gällande just ekonomifrågor och liknande. Så hur gör du när du ska tänka på sånt här? Och det Anything gör är ju att de möjligtvis sänker räntan på befintliga krediter eller liknande som du själv har. Man kan inte garantera att de kan hjälpa dig, men i flesta fall kanske de kan göra det. Och jag tänkte visa er hur appen fungerar. Jag har ju tidigare visat upp appen och jag använder den själv väldigt, väldigt effektivt skulle jag säga. Men
Så här ser då appen ut helt enkelt, och jag tänkte visa er hur det kan gå till när man ansöker möjligtvis till Anything om att sänka sina räntekostnader. Så ni klickar helt enkelt på ny ansökan, därefter väljer ni den kreditgivaren som ni helt enkelt har krediten hos. Ni loggar in med mobilt ID, och det här är ju då bara ett exempel, så vi har en faktura på 13 000, vi skriver in vår e-postadress och skickar in själva ansökan. Om det nu är så att Anything kan sänka våra räntor så får vi då ett erbjudande, och i det här fallet kan vi se att de kunde sänka med 54%. Det vill säga att vi slipper betala 1530 kronor och kan nu betala istället 706 kronor. Det här är då pengar helt enkelt som vi hade spenderat på höga räntor som vi nu möjligtvis kan lägga på besparing eller liknande. Och är det så att vi väljer att godkänna Anythings erbjudande som de har så fint räknat ut här åt oss, så skickar de helt enkelt och betalar av din skuld till din kreditgivare, och därefter betalar du till Anything. Jag kan hålla med om att ekonomi kanske inte är det absolut roligaste i livet, eller vad man nu ska säga. Men det är roligt så fort man har koll på sin ekonomi. Allt blir mycket, mycket roligare då. Och för mig som nyligen har skaffat ett eget fast boende och liknande, så jag måste ha koll på massa olika fasta utgifter såsom streamingtjänster eller hyror. Jag använder mig personligen utav Anything-appen på grund av att där finns det funktioner då man kan sätta in till exempel, ja men okej, vad har jag för fasta utgifter den här månaden och liknande, så man får koll på sin ekonomi. Och dessutom så kan man använda sig utav deras widgets-funktion, eller vad man ska säga. Jag älskar den, jag har dem själv privat på min hemskärm på mobilen. Och det här säger jag bara för att jag vill ge er det bästa tipsen jag har, för att det här är det som har räddat mig skulle jag vilja säga. Tidigare använde jag mig utav att skriva på anteckningar på mobilen eller liknande, men det här har varit min lifesaver. Och idag är det ju så med inflationen som är, att jag kanske är van att kunna lägga det här på en månad, och plötsligt så lägger jag extremt mycket mer pengar, eller lite mer pengar beroende från månad till månad. Och allt nu under sommaren, det gäller att hålla koll, det blir utflykter, det kanske blir lite för många glassköp, jag kanske skämmer bort voven med lite för många tuggben. Jag skulle varmt rekommendera det här. Länkar och liknande finner ni nedanför i infoboxen helt enkelt, eller vad man ska säga. Och ja, vad säger du Ekna? Ska vi fortsätta åka? Då får jag väl säga som så och tacka Laxå för den trevliga vistelsen. Och nu rullar vi vidare i finvädret. När vi åkte ifrån Västerås så var det ish 24 grader där. Sen så efter en stund så var det bara 19 grader. Och nu är vi uppe på 23 grader. Jag tycker det är så extremt varmt. Det tycker Jäkna också. Vi båda två sitter och bara tyvärr så får inte du bada längre. Nej, det får du inte. Ska vi ta fram din kylfilt kanske? Det kanske du skulle tycka var skönt. Till vindarnas ljus. Du vill bort från alla dem, någon som ljuger sig. Jag älskar när man får adresser skickade till sig. Så funkar inte adresserna, de finns inte liksom i, om jag är på appar och liknande där man kan ha, ja men allt ifrån GPS och liknande. Så att jag fick en sån här pin skickad till mig istället, där det är så här: hit ska du. Så jag bara okej, okay, nice. Så att jag har satt in den närmaste adressen till den här pinnen då helt enkelt. Och jag har ingen aning. Jag har ingen aning, det är strax innan Skövde, det är det enda jag vet. Någon mer, ingen aning. Så det blir intressant, nu är det bara sista biten kvar, det är inte långt kvar nu. Det är bara lite mer än en timme tror jag. Vad känner du doften av det? Luktar det gott? Ja, ni. Det är skvimpar och gumpar och jag vet inte tusan i min packning. Men vi har svängt av de stora vägarna, så att nu har jag tagit ut mig på. Är det ES? En C7. Jag såg en Corvette, okej. Okay. Oh, jag blev helt till mig. Nej, okej. Okay. Vi har tagit oss ut på dem. Är jag i Småland? Nej, jag ska inte yttra mig. Jag vill säga småländska vägarna, men jag vet inte om jag är i Småland. Är jag i Småland? Jag har ingen aning. Nej, men okej. Okay. Det börjar närma sig i alla fall. Jag ser massa gulliga hus just nu. Det är så här lite gulliga, de är ganska stora för att vara övriga, men himla rolig väg. Det här är skillnaden mellan Norrland och södra delen av Sverige. På grund av att i Norrland är det grusvägar och folk bara, åh det är så dåliga vägar. Men jag skulle säga att grusvägarna är mycket bättre än de här asfaltsvägarna som man har försökt lappa igen. Så det har bara blivit liksom höger, vänster, skump, gump. I don't know. Jag kan säga er som så att jag är lost. Jag har ingen aning om vart jag är någonstans.
Så jag hoppas bara att där. Nu kör jag bara mot den här lilla pluppen som jag fått skicka till mig. Jag har ingen aning om vart det är jag är på väg just nu. Men fint är det. Ni ser, kolla, det är så vackert. Jag har noll koll på vart jag är just nu, men jag åker igenom alltså världens mysigaste lilla by. Det är såhär loppisar till höger och marknaden till vänster, och det är bara såhär massa stånd och bara det är så mysigt. Sen ligger jag bakom en Corvette, så att jag har öppnat min taklucka, så jag hör lite V8-muller just nu. Så min själ är så, så lycklig. Och att jag har sett två Corvetter under loppet av typ i 20 minuter. Jag är så lycklig. Men jag undrar vart jag är någonstans, för det var faktiskt fett mysigt. Skövde rakt fram, ja, där är jag. Okej, nu är vi verkligen ute på vischan. Alltså har Google Maps nu dragit mig fel. Då vet jag inte vad jag gör. Men nu åker vi på en extremt liten mysig grusväg. Ibland är frågan att jag grovt mina barn i livet. Just nu är ett sånt tillfälle. Vart är vi gick nu? Ja då. Men kolla, där har vi lite vovvar gick ni. Va? Super. Ja, men då har vi kommit rätt. Nu ser jag lite hundar. Så där då. Vi, eller jag har tagit mig fram. Jag hittade rätt. Väldigt, väldigt skönt. Men det vi håller på med just nu är att lasta ur mina saker in i husbilen. Jag vet inte riktigt hur allting ska rymmas, om jag ska vara helt ärlig. Jag har nog möjligtvis packat lite för mycket. Men utöver det är allting bra. Men okej, gott folk. Välkomna hem till mitt kommande boende. För den närmaste tiden nu helt enkelt. En husbil. Jag har faktiskt bäddat i ordning här för att Jäckna ska få sitta här. Så när vi sitter då i fram helt enkelt, så får hon sitta i bak, så jag har lite koll på henne helt enkelt. Köket, super super nice. I och med vi har gasolspis, så det går att laga mat och allting. Här uppe har vi min säng. Så att jag, det är bara att dra ner den här. Jag vet inte hur man gör den. Så det är därför jag inte kan visa. Men så här helt enkelt kommer jag att sova. Sen så har vi bakom mig här, har vi kyl. Jag tror att det är ugn. Nej, det här är frysen. Jag har ingen aning. Märks att jag har koll? Det har jag inte. Bakom, vi har dusch. Jag tror det är toa här inne. Eller det är toa här inne. Vi ser här. Jajamän. Toa. Sen så har vi en dubbelsäng här, så de kommer sova två stycken här i bak. Så att jag får en helt egen säng för mig själv. Det känns ju faktiskt lite, lite lyxigt. Men så det här lilla trånga utrymmet kommer jag Jäckna spendera närmaste dagarna. Här är för övrigt våra lilla förråd, så att här under kommer vi få ha våra små saker helt enkelt. Kläder, etc, etc. Kommer nog bli jättemysigt tror jag. Jag vet dock inte hur tidsplanen ser ut överhuvudtaget just nu. Så där då gott folk. Husbilen är packad och fixad. Allting har liksom rymts, så det var ganska skönt. Jag har precis parkerat min bil här, för att vi ska ju som sagt lämna den nu. Så åker vi vidare i husbilen. Vi ska åka och handla. Därefter ska vi hitta någonstans att sova, för vi ska inte vara här som sagt. Jag har fått en glass. Den var jättegod var den. Isglass blandad med choklad. Så lycklig. Nej men okej, nu försöker jag reda ut. Har jag med mig allting nu? Jag är ju proffs på att lägga. Jag vill dregla lite. Jag är ju proffs på att lägga iväg mina saker. Hej mitt hjärtegryn. Så har jag plånboken. Vart är min plånbok? Den är typ jätteviktig att ha med sig. Var det fint här hjärtat? Har du kompis där också? Ja. Springer runt med sin klumpiga bilsele. Uff. Ska vi gå till husbilen? Kan du? Bra tjejen. Jag är ju troligtvis den som kommer sitta mest bredvid nu, eftersom jag kommer fota, och när vi väl åker så kommer jag redigera allting. Så att jag har placerat mig här i passagerarsätet, heter det så. Så jag har min väska helt enkelt. Jag kallar det för jobbväska just nu. Det är min sommar edition jobbväska. Jag tycker den är så otroligt snygg. Dessutom så har jag en liten filt, för jag älskar att ha filt på mig typ när jag åker långa sträckor. Så det är som en poncho som jag tänkte jag skulle kunna ha över benen nu när jag ändå har kjol på mig. Sen så i dörren har jag lagt in min dator och även iPad, så att allting ska vara nära till hands nu när vi ändå ska åka ganska långt. Men jag tror att vi är redo. Där då Jäckna. Vilken lyx du fick. En hel soffa för dig själv. Va? Marie,
Jag vill säga som så att vi har haft så fullt upp, jäkna hjärtat, att vi började jobba på en gång, så sen så hoppade vi in i bilen. Jag har suttit i bak här och redigerat. Och plötsligt så är vi framme där vi ska sova. Det är kolsvart ute, så jag skulle gärna vilja visa er vart vi nu ska sova någonstans. Men vi har hittat någon parkering någonstans ute i någon skog någonstans. Vi har mat som står och lagas till. De andra håller på att fixa packningen i bak. Jag är helt förstörd. Jag är jättetrött. För att imorgon, vi är klara i Skövde. Så jag tror vi kommer åka vidare redan nu ikväll. Men vi ska äta någonting nu. Så det kommer vara en vecka på de svenska vägarna. Någonstans söder i Sverige. Det kommer de in. Men så att det kommer vara fullt upp med jobb och allt möjligt. Jag vet inte riktigt vart vi kommer end up tomorrow, så att säga. Men jag hoppas ni tyckte det var lite roligt att hänga med idag. Det har varit en annorlunda variant av roadtrip än vad jag brukar göra. Då det blev liksom två roadtrips i en, skulle jag nästan vilja säga att jag varit. Men så här. Jag hoppas ni tyckte om den här videon. I såna fall får ni gärna tumma upp den, så blir jag super super glad. Glöm inte att trycka på pling-klockan för att få notiser när jag lägger upp videos. Följ med mig på Instagram och Snapchat för att se vad jag är utanför den här YouTube-rutan, för att veta vart jag är någonstans. För att jag kommer ju fara och flänga nu en del. Tryck på prenumerera, så är ni direkt med glädjespelfamiljen. Så tycker jag att ni får ha en fortsatt underbar dag. Och tills vi ses nästa gång, glöm nog inte, var dig själv, älskar dig själv alltid. För life is good, även fast ibland det inte riktigt känns så. Kom ihåg det. Puss, love you, bye! Ja.